this FedCap tied by BNP Paribas between Sweden and Great Britain, the World Group 2 playoff. We have the British team and the Swedish team. We come back to them very soon, but we will start this ceremony with the Heart Award. FedCap by BNP Paribas Heart Award was invented, so to say, 2009, and this is it aims to recognize players who have been representing the teams for a long time and doing well, and also demonstrated an outstanding commitment to the team during the years in FedCap. A jury takes out candidates for players in different divisions, and for this year 10,000 people then voted on the website fedcap.com for their favorite. And in the Euro Africa group, where both these teams played in the beginning of this year, Sofia Arvidsson of Sweden was the winner. So it's Sofia. From the ITF, we have Jean-Philippe Florian that's going to give Sofia a check and a question. And Sofia has chosen to give this money away to Barncancerfonden. And I don't know if you want just to say the word why. I played very well in Israel, but I think that was because of my teammates. And, so I think we should share this prize. On Saturday we start at 2 o'clock and we start with a singles match between, as the regulations say, the number one player of one team playing the number two player of the other team. That's on Saturday at 2 o'clock and the draw will decide who plays first. So, who is helping us with the draw? Peter? From Borås City, we have the second deputy Lord Mayor Anne-Marie Ekström, who is deciding. Johanna Larsson, Sweden. Thank you. So that means that on the first day, on Saturday at 2 o'clock, Johanna Larsson will play the number one player of Great Britain, Annabel Thatcher, and that will be followed by the second singles match, 20 minutes after the first singles match, Sophia Arvidsson against Anne Kjotterbom. So that's Saturday starting at 2 o'clock. On Sunday, we will start earlier, start at 11 o'clock, and the first match will be between the number one players of both teams, so Sofia Arvidsson against Elena Baltacha. And the second match will be between Johanna Larsson and Anne Kjotterbom. The team captains also nominated their doubles teams. For Sweden, the team is Sofia Arvidsson and Johanna Larsson. And for Great Britain, Laura Robson and Heather Watson. Ja, Maria, nu är dragningen klar. Mm. Och vad säger du? Egentligen är det ju inte så mycket som händer på den här lottningen. Nej. Utan man vet bara vilken match som ska börja. Och sen så rasslar ju resten av matcherna på plats i och med det. Men det blir ändå ett symboliskt värde av det. Nu drar det igång. Mm. Så det är den känslan vi har nu. Nu är landslagsoverallen på. Träningskläderna är klara. Nu har vi gjort... Känner nu att nu är det dags? Ja, men så känns det. Vi har gjort det vi kan nu. Vi har ett pass nu i och för sig i eftermiddag, men sen är det skarpt läge. Och det symboliserar den här stunden mer för oss.
Johanna Larsson mot... Mot Baltasha, ja. Ja, det är ju på pappret då egentligen vår tuffaste match, kan man ju säga. Och jag gillar att börja så. För jag tycker att det har sett så bra ut på träningarna nu, så jag är inte rädd för någon match. Jag har respekt för varje match. Det är helt vidöppet, men jag gillar att börja med tuffaste läget. Okej. Okay. Hur spelas matcherna nu? Det är ju dubbel. Så att, är det samma som upplägg som på Davis Cup till exempel? Nej, det är 2 singlar imorgon på lördag med start klockan 2. Och sen börjar vi klockan 11 på söndag med ytterligare 2 singlar. Mm. Och sen med en avslutande... eventuellt helt avgörande dubbel eller helt ointressant dubbel. Ja, den ska spelas i alla fall, eller? Ja, alla matcher ska spelas, ja. Så sägs det. Absolut. Om ni tittar runt omkring här, hur tycker ni att mottagningen har varit här på Grand och överhuvudtaget i Borås? Nej, det har varit helt suveränt. Vi är så otroligt nöjda. Både med hotell, med anläggning, med bana, med bemötandet från alla som hjälper oss. Och hittills så, ja, det är perfekt. Vi är... Helt perfekt. Man säger att det här golvet, och man målar golvet där borta i hallen nu, att det kan vara lite strävt i början. Hur är det med det? Ja, men det är faktiskt precis vad vi önskade. Och det är klart att det var ju långsammare första dagen. Nu har det snabbats på ordentligt för i och med att det slits ner varje dag. Mm. Men jag tycker att det här golvet passar oss jättebra. Jag hoppas att de tycker att det är lite för långsamt. Okej. Och så får vi hoppas att publiken strömmar till också. Ja, men jag har hört att det har sålts väldigt mycket biljetter. Så det hoppas vi ju verkligen på. Både för att publiken verkligen ska få se våra bra spelare. Och det kommer vara högklassig tennis. Mm. Men också för att vi vill ha det här stödet. Det är så jämn match det här, så det kan bli en avgörande faktor. Tycker du att damtennisen har lite låg status? Jag sitter ju ofta och tittar på Eurosport, på damtennisen och sånt där, och jag tycker nästan att det är roligare än här tennis. Okej, okay. Jag älskar ju tennis. Jag ser ju gärna dam eller här tennis. Men i min värld så bör ju damtennisen ha lika hög status som här tennisen. Det är samma sport. Och damtennisen nu ses ju som den största internationella damidrotten. Liksom. Så tennisen är stor. Ändå tycker man, när man ser på en del turneringar, att det är väldigt dåligt med folk på läktarna på turneringarna. Ja, men det på vissa kan... ställen. Jo, och så kan det vara. Men det kan nog också faktiskt vara ett problem för herrarna. Ja, det tror jag mer är kulturen i det landet där de spelas. Så det tar ett tag att väcka en tenniskultur. Mm. Det har man ju lärt sig genom åren. Ja, hur är det att väcka svenskarna då? Ja, vi har varit bortskämda länge. Mm. Och det jobbas på att väcka tennisälskarna. För de är många. Men vi vill ju få dem hit till hallen. Vi vill få de som tycker om tennis att komma och se det live också. Mm. Och då på söndag kväll, då hoppas vi att vi jublar, eller? Ja, det är klart vi gör. Och vi ska göra allt vi kan för att komma dit. Klart att det kommer bli en tuff match. Det känns som att vi är 2 ganska jämna spelare. Förhoppningsvis så har jag bättre dagsformen än imorgon, så jag kan gå segrande ur kampen. Känner du att du är på uppgång? Absolut. Jag har spelat bra på träningarna och sådär. Jag har kommit bra in på underlaget, så det känns bra. Har du mött henne förut? Nej, det har jag inte. Första gången. Hur känner man på spelarna först? Eller hur gör man? Ja, nej, men det är klart att man, ja, nej, men vi har ju ganska bra koll så sett när de har tränat och sådär, så att vi kan ju lite styrkor och svagheter och sådär. Men det är klart, sen när man väl börjar första gamen så märker man av ganska snabbt om ens taktik är bra eller dålig. Nu får ni jobbig helgar, ni ska eventuellt spela dubbel jobb också, du och Sofia. Ja, det är vi vana med, så det är bara gasen. På söndag kväll då, Johanna, då öppnar vi skumporna, eller? Det hoppas jag. Det borde vara, det skulle vara det absolut bästa. Lycka till. Tusen tack. En person som ändrar din ton. Det snabba och precis.